Det var han. Han redan hjälpt mig för fan alltså. Vad gör du? Alltså nej! Ja men hur länge som har spelat med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Counter-Strike Global Offensive video idag. Jag kör CS gott folk, jag kör CS. Och jag vet vad hur länge sedan som helst jag upp en CS video på min kanal. Eller ja, kanske inte så jättelänge sedan då, men det var typ någon vecka sedan. Okej, och jag känner att vi kommer förlora den då. Jag kommer börja med CS igen på min kanal. Jag har tagit ett litet break från det. Och det är för att jag har tappat lusten, motivationen och allting med CS. Men jag kommer börja lägga upp CS nu på min kanal igen. Så om ni vill se så är det bara prenumerera på min kanal. Om ni är ny helt enkelt. Och om ni hypar det för er så glöm inte att tumma upp videon. Gilla videon så ser det helt enkelt. Jag tänkte starta en ny liten serie på min kanal. Och den kommer heta Road to Global. Och jag var ju Global Elite förut. Och nu är jag D-ranket till LE. Det här kommer en liten serie där ni får följa mig till min resa till Global igen. Jag ska upp till Global igen gott folk. Jag ska upp till Global. Jag skiter i hur. Jag ska upp till, alltså jag tänker inte fuska ens här, men alltså ni förstår. Jag ska upp till Global igen i alla fall. Och jag kommer filma. Jag vet inte, men jag kommer inte filma varje game. Men jag kommer filma så många games jag kan. Och no way. No way, dude. Jag kommer filma så många games jag kan. Och jag kommer lägga upp dem på YouTube. Och det här kommer vara en helt ny serie. Så det här är då episode 1. Så tycker ni det här verkar som en nice episode? Är det nice liksom? Så fan, tumme upp videon, ge lite feedback down below, kommentarsfält, så vet jag. Jag kommer börja köra cam i varje gaming-video nu. Och jag fixar min studielampa där, sen lyser där. Det är bra ljus där för molen, ja, fan. Skitsamma. Så jag har mutat mina teammates, jag måste dra fram skärmen som ni ser. Så vi kan få lite feeling i det hela, så vi kan spela bra. Så jag måste unmuta mina teammates så jag kan höra vad de säger. Men skitsamma, jag är i alla fall riktigt taggad för det här. Oh shit, nu har det inte gått jättebra i början. Gott folk, jag har en ny kniv. Jag har inte bara en ny kniv, jag har två nya knivar. Jag tradar faktiskt min M9 Bionet Doppler mot... Jag snackar ju för mycket. Jag tradar min M9 Bionet Doppler mot en Karambit Stain och en Butterfly Blue Steel Minimore. Ni kanske tycker att det var dålig trade. Jag gick ungefär 50-50, alltså jag gick plus minus noll, så jag tjänar ingenting på det. Men jag vill ha två knivar, jag vill ha en Karambit, jag vill ha en Butterfly också, så det var... Bara bra tycker jag. Så det är skitnice. Så alla har klagat på att jag har kört M9 i typ ett år. Och det har jag gjort och det är rätt. Det är bra alltså. Nu måste jag koncentrera mig på gamet. Nu jävlar ska vi vinna golf. Nu vinner vi. Fan alltså. Mitt hår är konstigt. Och det är typ en bulle här. Ah, ja. Skitsamma, jag gamar. Åh nej! Fuck, jag vill ha fått lucky shot bara alltså. Nice guys! Can I have Swedish? No. Norway. It sounds like Swedish. Yeah, where are you from? I'm from Sweden. Hahaha! Skojar bara med mannen, klart som är från Sverige alltså. Jag tänkte nog. Vilken rank är du? LE. Fan, nu är det... Jag ska upp till Global alltså. Va? Jag ska upp till Globala. Tetris, fan! Jag går 0-5! Gud, kan jag gå B? Kan jag gå B? Nice. Please. Okej. Fan. Kommer, stay. Maybe the bomb is coming. Yeah, but the fuck. I need to get a frag. Fucking 05. Subber på mig på YouTube. Vad sa du? Subscriber på min YouTube-kanal. Ja, visst. Om du gör det på min. Subscriber på min. Ja, om du gör det på min. Ja, men alltså det... Alltså jag frågar om du subscriber på min. Inte kan du. Nej, det gör jag inte. Då tycker jag det går att göra det. Kappa. Och så grejt, jag måste få... frags. Men vad fan, du bryr inte om fragsen. Det måste bli bra gameplay. No offense, but you stop talking every two fucking seconds, please. Varenda gång när jag räcker så går det så dåligt. Jag kan visa mig nästan efter gamet om jag kommer ihåg det. Ni ska se, det är 28 kills, det är 29, det är 30, det är topfrag varenda game. Och så kommer man till det gamet man ska spela in. Visserligen är det first game of the day liksom, men alltså det är ändå. Och by the way, för er som hör att jag låter snorig och sjuk, det är för att jag är sjuk. Jag tänkte faktiskt börja lägga upp daily videos liksom, videos varje dag. Men så blir jag sjuk på en gång. Jag har hostat och varit jättesnorig nu i 3 dagar typ. Men nu börjar jag gå mot den ljusa sidan. Det börjar bli lite bättre helt enkelt. Så förmodligen ska väl min röst och hela jag vara normal om ett par dagar helt enkelt. Jag hoppas inte det är jobbigt att jag har så här min skärm här. Jag skiter i om din jävla bot är död. Jag ska ha en kill. Vart? What the fuck? Det var han. Han redan hjälpt mig för fan alltså. Vad gör du? Alltså nej! Sorry. What the fuck dude? Alltså jag var ju så taggad på att döda den där killen. That's funny. I'll go mid this round.
Look now, guys. I'll get frags. Why have we got like 3 or 4 orbs? Okay, it's very good. Men fuck, kan de gå där jag är någon gång eller? Går jag A går de B, går jag B går de A. Går jag mid går de någon annanstans, då går de C typ. Yeah, one slope, 2B. Come on guys, come on. Ja, det är bara du och jag. Ja, en fralla! Info. I don't know. Det där var ju jävligt bra av mig, det var ju en AK jag skulle ta där. Ni såg AK'n innan, ni såg att den låg där på marken va? Den tänkte jag plocka upp, men den fick inte jag, för den tog väl den andra nissen. Du, ge mig en M4. Ge mig en M4. Skammad! Jag skojar. Shut up, please! Oh my god, I can't even hear him, because you always fucking talk about random shit we don't care about. Please, just Förlåt. Fuck, jag vill inte ha den. Bra där, Speedy. Well done. Man, det går inte att skjuta, det är en punch in så här. Yeah, Palace. For real, just tap man, you can't spray. Just 2 bullets. Oh my god. Wow. Men håll käften, gul. Du fan går ju lika dåligt stats som mig typ. Bra skrivet där. Alltså vad, det är omöjligt! Det är omöjligt! Slope very very low. What the fuck? Det är så fan 10-5 och de, men, och de skjuter på varandra. Nice! Kitchen. Ja, jag ska döda han på korta. Ja, nu... Stop shooting each other, please. I didn't mean it, haha! Vilken jävla king alltså. Det här är min chans att skina, för nu är det eko. Eller så får som om de äcker och bara rushar nu. Okay. Då kan jag skina. Oh my god. They were. Yeah. Jag fick 3, jag fick 3, jag fick 3. Yes. MVP. Fan, nu är det i gamet. Nu känner jag, nu har vi det här. Kom igen, ettan har bara dubbelt så mycket kill som en, men det är lugnt. Underground, I'll take him. Nice. Alltså det är no way på han! Vem gör sånt? Han literally snackar i micken medan han kör. Okej, gul, jätteroligt att du vill prata hela jävla tiden. I don't speak your language either. Okej, jag tror du var svensk. Kolla, nu dör jag blå. Nej, vad han har tur. Ja, ingen lär vilja droppa mig. Oh dude, fucking thank you. Han droppar mig. Cameron, what the fucking bro. One more inside, guys, please help. Nej. Guys, don't be that crowded, come on. Oh, for fuck's sake, help. Yes, here we go. Here we fucking go. Nej, alltså va? Hur kan jag missa det där? Yes! Oh my god, jag har 3 för alla nu, kör vi! Yes! Oh fucking slope, take him up. Slope. Up. What am I doing? Fuck! Varför höll jag i min kniv? Another one. Oh! Nice. Sit fucking ni- Nej, förlåt. Last 3 bucks. Nice! What a round! Sante, you're famous. No, I'm not. I'm fake. 14k though. No, but I'm fake. It's not me. The real Sante is very good. This sample is fucking bad. Never mind. One shot, they'll be. It's nice up there, not 20. What do you mean? Yeah, I'm planning for short. Fuck yeah! Och ge mig MVP'n! Oj, AP'n! Sample lelle, alltså. Lelle. Sample, kolla här.
Fan vad fint, fan vilken dans alltså. Go away. You can go palace and just drop down and plant. I'll go slow time. No, go, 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 go. Stairs one. Plant, plant, plant. Fuck that, fuck him, fuck him. Nice. Almost there. Oh, please, please. Nice. Dawson, CT. Oh, almost lost. Nice! Fucking nice round, dude. Alltså, vi har 15 runder. Jag har 19 kills. 19 kills. Förstår ni vilken jävla comeback jag gjort? Jag sa ju det. Jag sa ju förut. Jag är en T-spelare. Last probably short or city or something. And nice! Fucking well played, guys. I alla fall, gott folk. Tack så fan om ni kollar på videon. Om du tyckte det var bra, glöm inte att tumma upp videon. Prenumerera på kanalen, ni nya. Kommentera om ni är hypade för lite CSGO på min kanal. I kommentarsfältet down below så får ni bra. Syns vi i nästa video. Peace! I'm gonna be with the right time.